Gratulera, vi gratulera, lilla Teoridor, med blommor och blad, fira hans dag. Ja, vi gratulera, lilla Teoridor. Det ska fan leva på tio. Han lever. Hurra, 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 hurra. hurra. Nej, jag Morgon. Nej, fyra har nu. Nej, jag har fyra har jag. Grattis till... Grattis Nej, du fyra har jag. Kan vi tända mycket. Lampan? Tända du lampan, Elliot? Tända lampan! I taket är du snäll. Det är akta nu! Nej, inte i taket. Men Theo, vet du? Oj. Tack för hjälpen. Nu när du fyller fyra år, då är du många av oss stor. Detta verkar ha medalj. Jag heter en sim. Ja. Ja. Wow. Och så står nummer ett på den. Det är inte för att du är ett år, det är för att du är kungen. Ska vi lägga den på sidan när ni är iväg? Och varför vi ser vad du har fått för någonting här på brickan? Bananer. Ett paket. Och Nutella smörgåsar. Och något gott godmjölk där. Kan du öppna paketet? Och du har fått två paket. Ja. Och. Jag lägger bara här så länge. Wow! Vad är det för någonting? Mass! Jag får se. Jag visar mig. Åh! Det är ju vad dem ju! Vad heter han? Kattpojken! Det är så lätt! Kattpojken! Yay! Någon när du fyller 5 år. Cool. Ja, ett år i taget. Coola va? Mamma! Ska jag ta det? Ja. Jag kommer ihåg att det där kan vara ett kort. Jag vet. Men det är bara platt. Nej, det är bara platt, men det är något i. Ja, det är något i. Någonting är det ju alltid. Jag tror det är lättare att riva där, för att den är svår. Och... Då får vi titta vad det är i den också. Åh nej. Lådan står där. Vad är det för någonting? Pappasjön. Ja, men vad är det för någonting? Klistermärken. Ja, nej, det är inte alls. Nej, vad är det inte det heller? Vad är det då? Det är pappasjön-tatueringar. Way! Ja, jag har aldrig... Jag har aldrig... Jag får mer på söndag. Ja, kanske ikväll. Eller kanske kalaset. Ja. Yes, yes. Nu får du ha en god frukost, titta vad du har fått. Vill du se vad du har fått? Vi får prova dem. Men prova masken också. Ska du prova masken? Ja. När ska jag ha dem? Men när du leker. Du oftast, om du någon går till... Jag får se, jag får se. Titta på mig. Sätt på dem själv. Yay, kattpojken, kul. Yes, yes, du får en smaklig spis nu, Theo. Får jag Okej. Okay. Theo? Ska du ha en god frukost nu? Ja. Ja. Jag lägger dem här, ska du äta? Ja. Ja, yes. Ha en fin dag idag, grattis än en gång. Det får jag med på sen. Tack så mycket. Tack så mycket.